tvärs över vägen från Landvetters flygplats, 15 minuter från Liseberg. I skogen, ute på landet, men ändå så nära Göteborg. Här ligger Chalmers golfklubb. Chalmers, tänker ni. Är inte det bara en massa teknologer? Jo, precis så var det. När det började på 1980-talet, då var det en brevlådeklubb. Men sen så byggde man en egen bana, 1991. Så den fyllde alltså 25 år, 2016. Banarkitekterna, som båda var chalmerister, förvandlade tidigare jordbruksmark. Och det blev både öppna och lite bredare golfhål med tydlig parkkaraktär. Men också många fina skogshål där man spelar sig fram i avskilda rum. Banan är inte så lång, men teknisk, lite knixig ibland och omväxlande. Vilket snyggt hål, 16. Vad säger du om det? Jättefint, men jag blir alltid nervös när jag går upp här. Varför det? Det är ju vatten på båda sidorna. Hur hanterar du det då? Ja, jag tänker att jag ändå ska slå en drive, för jag måste komma tillräckligt långt. Och som jag brukar höra från våra tränare, det är den bredaste fairwayn på hela banan. Är det så? Ja. Det ser ju lite smalt ut här, men långt där borta är det ju brett, ja. Ja, det gäller bara att landa över vattnet. Okej. Okay. Ja, vattnet var ju aldrig spel ju. Men de där träden kanske är lite luriga ibland, eller? Nej, men jag tror bara kan ta en wedge och slå över den faktiskt. Ja, det är birdie putt. Det är bra. Yes, bra. Snyggt. Tack. Klubbhuset är en trevlig samlingspunkt där det finns shop, konferenslokaler och en uppskattad restaurang. Träningsfliten är stor och man har en pro som varit klubben trogen ända sedan 1993. Är det guldklockan han siktar på? Självklart är det det. Det är ju ett av mina mål att komma dit. Nej, anledningen till att jag har varit här i över 20 år, det är för att det här är en glömd pärla. En fantastisk anläggning i en fantastisk miljö. Slutligen, viktigt, innan du slår ut på hål 15, missa inte fornminnet. En så kallad domarring av stenar, resta av Emil den store, placerade i en konvex hexagonal. Men sen börjar man nog undra över alla teknologiska floskler i texten. Med tanke på att det står Göteborgs och Bohusläns akvariumbete längst ner, så luktar det rätt mycket Chalmerspex här. Och det är klart att det ska finnas ett riktigt spex på en bana som drivs av en klubb som kallar sig för Chalmers.